passning ut till vänster. Och så kommer Åby in i straffområdet. Och så har vi, tror det första fem, som det gick väldigt undan. Så kommer ett lyft mot Robin Karlsson. Robin Karlsson tar ner bollen och så faller. Och så tappar Gustav Olsson bollen farligt till Victor Lindahl. Victor Lindahl in och straffområdet. Oj, är det mål för Åby. Nummer 47, va? Och det är Victor Johansson. Victor Johansson. Och så Sunnan Engs med ett lyft till Lukas Persson. Och där. Så det här är ju vinna, eller ja, det här är lägen som man bör ta vara på. Och det gör Åby. Man trycker in den. Ser ut som den går mellan benen på målvakten Axel Garstam. Den här gången får Robin Karlsson ner bollen och är fri mot Hansson. Vilket först. Här ser vi att det finns många bra bandyspelare som även håller elitserieklass. Så att, oj, vilken framspelning. Sunnan Engs och Kungälv kvitterar och det jublet bara bryter ut i Rudalens teknik. Frislag Åby, ett bra läge. Skott Filip Fransson. Nej, det var inte. Jo, det var Filip Fransson. Jajamän. Det är inte så vanligt att man ser längre, Anders. Det är så länge. Kommer lyftet. Nu är vi friläge. Oj, vilket nedtagning. Och så, oj, vilken räddning. Och så räddning Svensson. Av Anton Svensson. Slog nästan på samma ställe. Oj. Och vilken räddning utav gång. Tempot har väl mattats lite grann. Och så kommer ändå då Kungälv fram genom Widman. Mål! Och det är en styrning utav Edvin Isaksson, tror jag. Vilket slumpmål. Och vi har Nässjö i en stor ledning. Och borta plan mot Sörte. Ja. Kungälv kvar i matchen. Eller ska Åby Tjureda få en drömstart? Och det är mål utav Åby Tjureda. Och vilt jubel bryter ut bland tillresta Åby-supportrarna. Linus Sandqvist säkert sätter straffen i mål. Och vi hinner inte ens börja andra halvlek för Iden. Sundre Höjdal. Lukas Persson skott. Oj, räddning. Anton Svensson. Och så slarvar man i mitten. Sunnan Engs ska Kunga få en gratis chans att komma in i matchen. Och så är det mål. Det är mål. Och det är Widman. Och ett helt nödvändigt mål av IFK Kungälv och IFK Kungälvs supportrar. Syster borta. Och nu kommer han igenom riktigt snyggt. Victor Lindahl. Och så står Garstam där och släpper ett tur. Och så är Victor Johansson där och petar in. Verkligen. Och så slarvar man i Kungälv i uppspelet. Och det är ju helt fel spelare för Kungälv. Victor Lindahl. Och så har vi ingen straff. Och då får man ändå säga att det är ett litet misslyckande utav Kungälv. Så får man kanske straff då. Och det såg väl kanske billigt ut, men nödvändigt egentligen att sätta den här straffen. Mycket press på Lukas Persson nu. Och han skjuter i ribban. Oj. Och där tror jag att tre mål upp för Åby Tjureda. Och glädjen som är på Åby Tjuredas tillresta supporter. Och nu är de 10 sekunder från att komma tillbaka till Irana. Och IFK Kungälvs spelare ser ju väldigt besvikna ut. Men IFK Kungälvs supporter, som du säger, Anders. Nu åker Åby Tjuredas spelare fram till sin bortaresta supporter, och det är klart att vi måste gratulera Åby Tjureda. Vi går här vid min sida när vi startar upp nästa års allsvenska, för där kommer vi och har nu en riktigt trevlig sommar. Och stort grattis Åby.